Mål. Va? Men gör du så här fula grimaser? Du får höra vad du har lärt dig nu då. Vad den svordomen som man inte får säga. Nej, vad var den svordomen som man inte får säga då? Vadå? Men Käffa! vem har lärt dig det? Och tuta! Vad heter det, sa du? Oj, tuta! Håll tutan? Nej, det heter... Oj! Och käffa eller tuta! Säger man så? Ja. För inte! Iväg då. Och käffa! Nej, så får man inte säga. Ja, men när säger man så? När säger man så då, Patrik? Ja. Ja, men vi vill lite. Titta på tv nu. Titta på tv lite nu.